Hur går dina tankar, Engström? Första dagen på huvudförhandlingen idag, tisdag. Det spärras av här inför insläppet och inför den här första tingsrättsdagen. Kriminalkontrollör Fredrik Sjöshult, vad kommer att hända idag? Idag ska då åklagaren börja presentera bevisningen mot Engström. Han ska då bevisa att Engström har gjort sig skyldig till ett terrorbrott. Det har han själv erkänt, men det gäller också att det finns annan bevisning som styrker upp det. Man kan inte bara använda hans erkännande för den. Och första dagen idag som sagt, andra imorgon onsdag. När kommer vi få höra Theodor Engström prata första gången under tingsrätten? Ja, under morgondagen är det då planerat att han ska förhöras och att Annie Lööf ska förhöras i den här rättegången. Då ska han ska berätta om sina motiv till detta och Annie Lööf ska berätta om vad hon har utsatt för. Det integritetsintrång som det här planerade mordet som han då ska ha planerat, hur det har påverkat henne. Och Theodor Engström, han har som sagt erkänt, han har också kallat sig spökbarn. Det är tankar om det här dåden som han har haft länge. Vad menar han med spökbarn när han just är besviken på den svenska psykiatrin? Han menar att han har levt utanför samhället och det lastar han då politikerna, psykiatrisamordnaren Ingmarie Wieselgren och andra då. Han tyckte även att SVT på något sätt kunde lastas för detta. Han hade då planer på att han hade utsett i vart fall SVT:s vd Hanna Stjärne till någon form av måltavla. Hon är inte målsägande i detta. Åklagaren har inte åtalat för förberedelse till mord på henne utan bara på Annie Lööf. Men det var ett antal personer då som han ansåg var skyldiga till att han då, som han själv säger, att han var ett spökbarn i samhället. Han levde utanför samhället.